en ny tradition som ska växa och växa med åren. Så alla ni som är här är med och lägger grunden för den här nya traditionen. Banderuset i sig är ganska enkelt, precis som Daniel sa. Vi kommer att springa ett lopp mellan de här banden, runt här. Man får springa helt och hållet, så många varv man vill. Sen registrerar man antal varv hos Daniel borta vid stationerna borta. Ni som inte springer får jättegärna stå. Ni ser att det saknas lite band här. Stå lite och bilda som en kedja, så kan vi applådera när man springer förbi. Stötta varandra, så ska det vara jätteroligt. Och även när vi springer loppet, att det här ska vara ett roligt lopp. Men det kan även vara fartfyllt för dem som vill det. Så springer vi, så ska vi väl klå föräldrarna också, eller hur? Ja, jajamensan. Nu ska kapten Allan ta och hålla i en 2:30. Och det är en liten funktionströja som man kan... Ja, vem är det?